Tjena och välkomna till Cooler Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska köra ett avsnitt där vi jämför två öl från samma bryggeri. Det är från Åbro bryggeri och de båda kostar 9,90. Alltså, det är Systembolagets billigaste öl. Du kan inte få tag i billigare öl än det här på Systembolaget. Inte idag i alla fall. Kanske finns en till där ute, någon dansk öl, men den är till och med en 50-öring dyrare. Så det här är de absolut billigaste ölen. Och de är från Åbro. Det är lite kul. Båda kostar 9,90. Det som är också intressant med de här är att de har samma humle. Exakt samma humle. I alla fall när man läser på Systembolagets hemsida står det pilsnermalt av humlesorterna Hercules, Perle och Spalter Select. Samma gäller The Bear, alltså den här. Den har samma sorts humle. Så det ska bli väldigt intressant. Intressant att testa de här. Jag har två glas, två bira. Det står lite text här bakom på den här. Det gör det inte på A-Bro. Vi kan först gå igenom hur A-Bro ser ut. Den ser ut så här. A-Bro, ni känner igen den. Ljuslager, A-Bro. Number one står det, 5%. Vatten, kornmalt, humle och jäst. 5%. Och så har vi The Bear. Det är det nya släppet då. I'm a good tasty bear from Small Lund. A Swinglish layer from Small Land. Står lite text där om man vill läsa. A layer bear brewed in the middle of Small Land in Sweden. A bear for every tillfälle. It fits both the sill and the chips and dips. Drink it when you cook food, hang out with friends and family or when you watch the game. Cheers from the Swinglish Bear Bear. Samma där. Vatten, kornmalt, humle och jäst kommer in också på 5%. Så båda ljuslager kommer in på 5%. Och de ägs som sagt utav Åbro. Åbro är ett familjeägt bryggeri sedan 1898. Så familjeägt i Vimmerby av Per V. Lutander. Och därmed Sveriges äldsta familjeägda bryggeri. Idag är Henrik Dunge verkställande direktör för företaget vars huvudkontor och bryggeri ännu ligger i Vimmerby. Vattnet till ölen tas från samma källa som använts sedan starten av 1856. Förutom öl producerar och levereras även vin, sprit, läsk, cider och vatten. Då vet vi det. Då så, då häller vi upp de här ölen. Vi börjar med A-Bro. Jag har gett A-Bro ganska högt i betyg. Jag tror att jag gav den en 4. Sist jag drack den faktiskt. Antagligen för att det var väldigt bra pris. Och jag tyckte den var bra. Häll upp. Jätteljus, fin, trevlig. Väldigt trevligt. Nu gör vi så här nu. Jag kan hälla upp den. Häller vi upp den andra. Det här är första gången jag gör en riktigt comparison. Häller vi upp. Den ser lite ljusare ut. Nej, jo. Möjligt. Väldigt färsk. Jag ska se datumet på den här. Det är, den går ut 6 februari 2025. Och A-Bro går ut 30 januari 2025. Så båda är superlika i datum. Måste bara hålla reda på de här. Sådär. Så då har jag hällt upp i Sankt Eriksglaset är The Bear. Och A-Bro har Oppigårdsglas. Så ni ser skillnaden nu. De ser jättelika ut i färgen. Skumkronan på den här A-Bro är lite lägre just nu. Hålls bättre på The Bear. Kolsyran kanske aningen, bara någon bubbla mera högre i den här. Så A-Bro har lite mer kolsyra, men The Bear har en väldigt fin, bra skumkrona. Men de ser jättelika ut. Då så.
Det kan vara så. Nej, det är inte så. De är exakt samma färg också. Vi tar och doftar. Maltigt. Järn, örter. Lite lägre malt. Lite citrusig, men ändå. Den här är lite mer järn. Lite tyngre. Lite tyngre är den här. Ebron är lite lättare. Lite fräschare. The Bear är liksom mer maltigare. Den är som mer som en Norrlands guld. Medan den här, den liksom försöker dra sig mot den ljusa pilsnen. Ja. Båda doftar väldigt lika ändå. Ser lika ut också. Lite lättare, lite fräschare. Lite tyngre, lite maltigare. Då så. Då börjar vi med Abron. Skål. Alltså jag gillar Abro. Alltså jag är inte så mycket för Åbros öl egentligen, men jag gillar Abro. Abro, den är väldigt lättsam. Den är väldigt vattnig, den är törstsläckande som satan. Fräsch, knäckebrödig. Lite örtig, lite citrus. Väldigt lätt, väldigt lätt. Kör vi The Bear. Mer metall. Absolut. Mer järn, mer metall. Också väldigt lätt. De har samma lätta kropp. Samma crispighet. Nu känns den här lite mera crisp än just den här. Ja, den här är ändå väldigt... den är balanserad på sitt sätt. Den har inte något som sticker ut. Den är väldigt lika. Den är liksom... Den är ren. Och det som är bra att veta också, Abro är Sveriges mest sålda öl idag. Så ni inte vet det, Abro är Sveriges mest sålda öl. Den är topp 1, jag tror att de säljer typ 12 miljoner liter eller någonting. Alltså det är, vi snackar höga siffror. Jag kan lägga upp en liten bild här och där eller någonstans så kan ni se. Jag lägger upp vilka öl som faktiskt är topp 10 mest köpta öl på Systembolaget. Den här släpptes precis nyligen, den här veckan. Alltså de är superlika, men den här har lite mer järn, den här har lite mer fyllighet också. Båda ändå bra mouthfeel. Jag tycker jättemycket om att de har låg kolsyra med små bubblor. Båda har det. Båda har väldigt låg kolsyra med små bubblor. Så väldigt fräscht, väldigt gott. Jag skulle gärna vilja ha lite mer bröd i de här. Jag tycker ändå att de är väldigt fräscha, örtiga. Lite, den här är ändå lite krämigare på något sätt. Den har en lite bättre mouthfeel tycker jag. Nej. Kolsyran, alltså båda har bra kolsyra. Den här har väldigt mycket med små bubblor. Den här har också mycket med små bubblor, men inte lika mycket. Men den här är lite fylligare, lite bättre mouthfeel. Den här har, den är väldigt lätt, väldigt fräsch. Väldigt lättdrucken. Båda är väldigt lättdruckna. Båda av de här tar inte mycket plats. De sticker inte ut på något speciellt sätt. Det är det som gör dem så fantastiskt bra också tycker jag. Det är att de är billiga. De sticker inte ut i smak. De är bara allmänt fräscha. Det är så här, du betalar för 10 kronors vatten fast det är bra öl faktiskt. Jag tycker de här är bra öl. Bägge de här är bra öl. Jag förstår varför folk köper de här. Men de är superlika. Alltså det är samma humle, allting är samma. Det är mest bara nyanserna. Så den här är lite mer järnsmak, lite fylligare. Samma sötma. Alltså de, bägge de här. Jag tycker inte alls att de har mycket maltsmak. Alltså jo, det är malt. Det är maltsmak, men det kunde ha varit värre. Det kunde ha varit en Norrlands guld. Norrlands gulden har väldigt mycket maltsmak. Den här, de här är ändå rätt fräscha alltså. Väldigt fräscha måste jag säga.
Som sagt, fräsch, lättsam, vatten, lätt kropp, crisp, lätt beska, låg beska, precis som man tycker om den. Den här, lite mer smak. Lite mer smak, lite mer järn. Bra mouthfeel. Trevlig. Den har bara liten aning mer smak. En aning mer örtighet. En aning mer ölsmak, helt enkelt. Frågan är, vilken är bäst i längden? Jag tror nog att den här passar mera till mat. Du vill ha lite smak i ölen. Den här, Abron, den passar när du bara är törstig. Alltså vi snackar, du sitter på balkongen, du har gått på en promenad, det är varmt ute. Du vill öppna den ute i skogen, då är den här perfekt. Den här går också att öppna i skogen. Men om jag fick välja vilken som jag skulle ha till maten, så skulle jag nog välja The Bear. Båda är superlika. Baby, vill du smaka? Och känna om du känner någon skillnad på de här två. Okej, här har du den. Abro. Den luktar ju vanlig pilsner. Öl. Ljuslager. Ja. Jag tror att du kommer tycka om den där ändå mer än den andra. Fräsch, lätt. Den var ganska lätt och fräsch, ja. Mm. Tar du den. Både från samma bryggeri, kostar lika mycket, exakt samma humle. 10 kronor kör den. Föredrar nog den där Abro. Jag tror det också. Vet du varför? Att den är lättare, den har liksom lite mindre smak. Den är lite mer... Den är lite mer järnigare, lite mer örtigare. Exakt. Ja, det är det som är grejen. Jag tror att den här är bättre till maten. Men i långa loppet, om man vill dricka mycket, så tror jag Abron vinner här. Det är som det. Du sa, det här är perfekta öl om det är riktigt varmt ut och du bara vill släcka törsten. Exakt, och då är Abron bäst. Ja, men den är även den, men ja, den här är bäst. Den är nog lite för, ja. Den är nog lite för som du sa, lite järnig där, lite mera bäst. Gummi, järnig, industri, metall, skåp, rostiga dörrar, lite sådär. Det är den här, ukrainsk, Tjernobyl, sådär. Abron är faktiskt, den vinner här faktiskt, det gör det. Jag trodde att den här skulle vinna, men det är Abron som vinner. Två jättebra, enkla, billiga jävla öl på Systembolaget. De billigaste ölen på Systembolaget. Är de godaste? Absolut inte. Men jag tänker så här, det är jättebillig öl. Och de gör det de ska. De är rena, de är clean. Det är malt och det är lite humle. Jag skulle gärna vilja ha lite mer beska och lite mer humle. Men det behöver inte vara så heller. Här har vi lite mer örtighet. Mer bröd, lite mer liksom tyngd och mera... Lite mer power, lite mer kraft. Det här är en lightare version. Den här är simpel, clean. Går under radarn, gott, törstsläckande. Allting som är bara fräscht. Mycket fräschare. Så jag tycker Abron vinner. Abron står kvar. 3,75, en 4. Jag håller med där. The Bear. The Bear har ju liksom mera tyngd, mera smak. Den smakar öl. Mera järn. Jag tycker inte alls att den är så dålig, men den har ju mer... man kan tröttna på smaken. Jag kommer ge den här 3,5 faktiskt. Den är lite vassare sådär. Den har liksom mer smak. Den har mer smak av öl, mer smak av metall, industri, rostiga dörrar och skit. Den är lite mer sån. Ja, men andra är behagligare. Örtig, möjligtvis. Och Abron är mer... Alla kan dricka den. Och den här kanske... Ja, men jag gillar den här ändå. Alltså, den är mer ölsmak. Absolut. Köp båda. Vad tycker ni? Vilken är godast? Abro eller The Bear? Jag tycker Abron i långa loppet. Den är nice. Men om man bara ska ta en öl, så skulle jag faktiskt kunna ta The Bear. För att bara ta en. Men inte mer. Du vill inte dricka 4 av den här. Då dricker du hellre 4 av Abron istället. Ja, vad kostar Abro? Båda kostar 10.
10, oj. 10, 10. Fast det är bra. Båda från Åbro. Det är bra. Båda pris. Samma humle. Ja, men det är bra pris för det... 10 kronor. Jag menar, då kan du kanske köpa några stycken. Ja, absolut. Ha i kylen. Så det var det. Ingen, jag håller kvar vid den här. Den här får fortfarande en cool bear approved av mig. Så att ni vet. Jag tycker att det är värt en cool bear approved. För att det är en billig öl. Den billigaste på Systembolaget. Och den är fräsch. Den gör det den ska göra. Och det är inget fel på den här. The Bear. Köp den. Testa den. Den är också nice. Det är inget fel på den. Så jag ger den till och ett halvt. Nu dricker vi. Jag gillar början på den här, den är lite tyngd och sådär. Ja, alltså. Men vet du vad, den här den sitter ju kvar längre i liksom. Jag gillar den här, jag gillade Bear. Jag blev lite så, jag ångrar mig, jag kanske ska få 3,75. Nej, nästan som att det är billiga öl, det är billiga bara, öl. Ja, de är goda båda två. Den där är lite mer stickigare. Men det är det. Eftersmaken långt efter är otrevligare på den här. Ja, det är den. Inte i början. Börja första klunkan, jag gillar den som fan. Ja, men sen sitter den kvar i munnen ganska länge. I alla fall, jag ger den 3,5. Jag tycker om maltigheten, rundheten i början. Men sen så ebbar den ur. Medan den här, den är tråkig i början. Men den är liksom, den fungerar hela vägen. Den är tråkigare i början. Men den är fräschare på något sätt. Vi kör på den. Hey bro. Tack för att ni tittade. Ha det bra där hemma. Så ses vi på nästa avsnitt.